Nu börjar jag. Jaha, du börjar nu. Ja. Okej. Nu ska jag kolla så att den inte har fastnat här lite, så då går jag in med spjälken. Sen får jag göra på baka färdigt. Och så sopar man och sopar. Man sopar jättemycket när man bakar tunnor. Inget överflödigt mjöl. Då blir det bränt isen innan. Vill vi inte ha. Nu kom den lite för långt ut. Hur länge ska den vara inne då? Det är ju bara, vad kan det vara, 40 sekunder någonting. Ja, gäller att vara med. Ja. Jag var inne lite längre in. Så gäller det att det är hett här inne så att det blir övervärme, så att det blir stödeldar hela tiden. Så att det blir övervärme.